Ja, vi har Karin Jämtin här i Kungsträdgården i Kommunals turnébuss. Stockholms kommun ska bli Sveriges bästa kommun att vara anställd i. Hur kan man lova det? Vad har ni för konkreta åtgärder? Det är 7 punkter på den här listan och det är av flera olika slag. Rätten till heltid är en självklar del i detta. Deltid ska vara möjlighet och heltid en rättighet. Men inte genom att dela på turer, utan det ska vara genom en sammanhållen arbetstid och genom en annan arbetsorganisation. Vi har en låglönesatsning i vår budgetreservation på 24 miljoner kronor, vilket alltså per år, inte för nästa mandatperiod. Vilket då är just en låglönesatsning. Nattarbete och helgarbete generellt ska begränsas till högst 2 av 5 helger. Det är flera olika direkt personalpolitiska punkter. Och sen är det en punkt om att vi vill stoppa avknoppningar. Vi har väldigt mycket och flera duktiga privata utförare i Stockholm, men vi har väldigt mycket privata utförare. Och många av dem har inte kollektivavtal som kommunal. Vad ska ni göra åt det? Ja, dels måste vi granska vilka som har och vilka som inte har. Och vi måste ställa tydliga krav i de upphandlingar och de avtal vi gör om kollektivavtalsliknande villkor, vilket väl är det enda rent juridiskt man kan göra. Och sen följa upp det. Det ska inte få ske det som har skett under den här mandatperioden, att en skola utan kollektivavtal har fått stans kvalitetsutmärkelse. Utan vi ska se till att samarbeta och sluta avtal med de som har kollektivavtal. Vilken skola är det som har fått... Det är utmärkelse. Jag ska inte säga det. Jag lovade Lärarförbundet att säga det, så jag ska inte göra det. Jag vet inte riktigt varför, men jag har lovat det i alla fall. Ja. Hur många, du sa någonting om att Stockholm är inte den största kommunen längre med kommunanställda. Nej, vi har idag faktiskt färre anställda i Stockholms stad än i Göteborg. Och det beror på en väldigt snabb privatisering. Så det är många som jobbar med välfärd, med förskolan på dagis, alltså, eller i omsorgen, eller i skolan. Men har ofta privata arbetsgivare. Men Kommunal organiserar ju alla som jobbar, oavsett om det är kommunen eller en privat som äger. Det finansieras ju med skattepengar, samma skattkista. Och därför tycker jag att samma kriterier och krav ska gälla på den privata såväl som på de kommunala arbetsgivarna. Men det som jag direkt kan bestämma över, det är hur mycket kompetensutveckling, låglönesatsning och sådana saker som vi gör i den kommunala arbetsgivaren. En förutsättning för allt detta är ju att de rödgröna vinner i Stockholm. Hur ser det ut för närvarande? Du tänkte fråga, är inte det omöjligt? Det är absolut inte omöjligt. På den SIFO-mätning som kom igår skiljer 8%. Det betyder att om 4% bestämmer sig för, om hälften av dem bestämmer sig för att ändra sitt val, så har vi bytt majoritetsskifte. Men det är också nästan var femte väljare har ännu inte bestämt sig för vad han eller hon ska rösta på. Det är ovanligt många osäkra. Så nu gäller det för oss att gå ut och prata med väljarna. Och precis som 2002, när vi var totalt uträknade faktiskt, ska vi se till att ändra på det och vinna valet den 19 september. När det gäller kommunalpolitiskt i Stockholm, är den rödgröna överens? Alltså alla tre partierna överens om hur ni ska... Ni har ett gemensamt program, eller? Ja, det har vi. Låglönesatsningen finns i alla våra tre budgetar. Rätten till heltid är en fråga som vi har diskuterat och som vi är överens om. Och att jobba, att vara bra arbetsgivare och ha ett personalborgarråd som faktiskt är ett personalborgarråd på riktigt, det är vi helt överens om mellan de tre rödgröna partierna. Så det känns jättebra. Tack så mycket.